Jag gillar verkligen den här sången, men jag vill sova lite till. Okej, okay, jag stänger väl av då. Men jag gillar verkligen den låten. Inga problem kompis, lyssna på den då. Men jag vill ju sova mer. Vi äter frukost. Det är för mycket mat i kylen och mjölken står längst bak. Det är kallt där. Frukost! Det är lugnt, pappa har gjort frukost. Han tog korven som ögonbryn istället för mun. Så mitt ansikte ser skrämt ut istället för glad. Okej, kan vi sluta med då lägger vi banna. Min mjölk blir sur. Du förstår inte min smärta, så döm mig inte, okej? Nu tittar vi på tv. Kontrollen är för långt från soffan. Inga problem, jag hämtar den. Gumball ser ledsen ut idag. Vad ska vi göra? Jag vet. Vi kan köpa en fantastisk överraskningspresent till denna stackars privilegierade unge. Så han får något mer att gnälla över. Okej. På riktigt. Är alla i den här familjen immuna mot sarkasm? Jag älskar det spelet, men jag har inte tålamodet med en historien. Jag tryckte en gång för mycket. Nu måste vi säga allt det en gång till. Så, är du nöjd nu? Du har fått mig på dåligt humör också! Du sätter ju enligt på soffan! Du är så störig!